sista den här spelningen till Love Final Tour. Det är sista spelningen med dem vi gör. Vi håller på att spela så länge. Och vi tycker om dem jävligt mycket. Och de är mycket dåliga för nästa gång sen. Yeah.
I think that you will understand.
Även så här. Ingenting. Alltså. Det är svårt bland annat om att det har något att göra, men då gör man alltså saker som man inte gör annars. Det är det handlar om. Vi kör för dig, Johan, den här. Especially Johan Brynan, on the loose, let it go. Vi var här förra året, fast inte här, utan vi var i Skåne.
heter hon. Jag heter Damen. Hästerholm. Var fyra pers som kom och kollade då? Jag vet inte vad ni gjorde. Antalet har ökat. I'm
Men vi ser så där när jag kom fyra personer att vara till hemma och så träffar vi en tjej som heter Leona. Jag vet inte om hon kommer ihåg oss. Så jag ska inte få se vad hon är. Vi kör honom åtminstone. Hon är kanske inte hemma, men det är... Ja, hon är från Skåne åtminstone. Passa på henne. Thank you.
Ta ut in en till... Bergkåren spelar här på ett annat ställe. Och de två ställningen killar som heter Pelle och Kristoffer som spelar med Fajs här. Ett fint band som spelar i Skummer till det. De som har skrivit den här låten så visst inte kör upp den. That's up to me. Kristoffer. Vi kommer tillbaka, tror jag. Vi kommer tillbaka.